Alltså om man skulle träffa den snyggaste tjejen jag någonsin sett ligga på marken här framför oss, eller vad man kan tänka sig, så skulle jag ändå inte tänka. Va, men det där är ju bara bullshit, det är klart. För Nora Jones ligger här på gräsmattan så skulle du... Jag hade ju inte tvekat om hon sa det. Åh, Jocke, kom och ha sex med mig. Så klart, då hade ju inte du banget. Det är inte just det råa sexet som är den här känslan. Alltså, när du väl... Hade du ändå inte nekat. Jag tror faktiskt gjort det. Du kunde väl, då hade ju tagit henne Nora Jones och sen gått och kramat Malin eller någonting. Det är inte riktigt, det är inte samma grej. Det här, det funkar inte så då. Det är det här inte du fattar liksom, det är just därför jag förlorar. Du har inte fattat, det är klart jag fattar. Bara att jag tror inte på att du... Ja.